kleine Italiener, die Tollen von Napoli, Fontina und Marina, die warten schon lange. Jag heter Sissela Kyle och jag har blivit utsedd att välkomna delegaterna från de olika europeiska länderna. Hej, bienvenue à Suède. Bonjour. Bienvenue en Suède. C'est la main gauche parce que il faut et c'est nécessaire que jag förklarar att jag måste hälsa med vänster hand eftersom jag håller mikrofonen med höger. Yeah. Vous avez quelque chose à manger dans l'avion? Oui, on a quelque quoi? Des pommes de terre. Ouais. Attends, dans ma porte, potatis, c'est ça? Nu när vi är här. Hello, hello. Welcome to Sweden. I'm from Swedish television. Hello. Hello. Buenos días. Buenos días. Hela gänget känner jag nu. Hur kul gäng som helst. Are you nervous? No, I'm very excited. Okej, hon är inte nervös, hon är spänd. Hon kommer från Island, bor i Köpenhamn och så kastar man sig över och pratar svenska. Jag är inte i Island, jag är på Grönland. Snälla Grönland. Du förstår ju inte svenska. Hon kommer från Island. Jaha, han ska inte sjunga. Hej då. Är ni rockkillar? Är ni rockidoler? Nej, ja. Vi var rockidoler. Ni var det. Vi var när vi var unga. Ja, unga. När de kom från Ungern så hade de ett rockband. Reportage. Raymond, you wrote Millennium of Love. Yes, as one of the co-writers, a good friend of mine, Jerry Simpson, and I sat down. We wrote the song last July. We set out with the intention of writing a song with a lot of meaning. Ganska mycket att lyssna på nu ska jag bara säga. Och vänta, dämpa er lite grann nu, för här är mycket viktiga grejer. Jag kommer icke att översätta ett ord av det här, utan nu gäller det att hänga med, för här är bara jätteintressanta grejer.